Frank och Melvin, ni fick stiga upp här på scenen med Zlatan Ibrahimovic och dela ut ett pris med honom och hälsa på Sveriges landslagskapten. Hur var det? Pirrigt och lite häftigt. Väldigt, väldigt häftigt. Att man träffar en stjärna som han. Är Zlatan är största idol i landslaget? Ja, det är han. Hur var det att gå upp på scenen inför hela publiken? Det är ju tusentals människor som tittar och många som sitter i publiken också. Häftigt och jättepirrigt. Väldigt, väldigt pirrigt, men det var också coolt att så där många människor satt där och kollade. Ja. Och om jag förstod rätt så tittade era klasskompisar också på det här. Ja, det gör de. Ja, hela min klass tittade, för det stod i skolans, eller för min klass, veckobrev. Okej. Så de har suttit bänkade nu och tittat när du gick upp. Mm. Häftigt. Du hade en ganska kaxig passning till Zlatan också. Berätta. Vi skulle ge tips till matchen på lördag och då sa jag sumpar inte. Och det var det planerat? Ja, lite. Hur kom du på att tänka på det? Skulle jag säga det till Zlatan? Det var mest Frank som kom på lite och sen var det Jimmy som sa att vi skulle vara lite mer tuffa. Så Frank kom på det men han tvingade dig att säga det? Mm. Ja. Det är ju schysst. Ja. Men han verkar ju ta det väldigt bra och var ju väldigt, tyckte jag också det var kul, eller hur? Mm. Vad tycker ni om kvällen annars? Ni följer galan här på plats och... Ja, det går bra. Åka hem till hotellet snart. Härligt. Och hur går det mot Danmark på nu i playoff? Vad tror ni? Hoppas de vinner i alla fall. Annars blir jag sur på Zlatan. Jag skulle vinna med typ 3-0. Tack grabbar.